Han var traktens Don Juan. Spann på varmis han fann. Listan på hans alla båg blir en hel katalog. En dag kom en katt miss hit, liten och söt och mjuk. Och ska pröva sina trick, en uppdrag i han fick. Ja, det var allt en riktig smäll. Oskar blev rädd och snäll. Vilken katastrof det där, att han blev riktigt kär. Nu går han och stryker och får stryk. Så sticker och strån, de ryker kring. Det är Oskar nu som flyr. Nu är det hon som styr.